Årets allsvenska målvakt är Oskar Jansson, Örebro SK. Efter 8 säsonger i Örebro prisas nu Oskar Jansson som allsvenskans bästa burväktare. Och ja, Jansson var den målvakt som gjorde flest antal räddningar i allsvenskan 2020. Starkt bidragande till att ÖSK nådde klubbens bästa tabellplacering på 6 år. Och statusen både på och utanför planen visas ytterligare av tränaren Axel Kjells tårar efter sista matchen för Jansson som nu lämnar klubben. Här är vecka mot gol och så letar han mot bortre. Och det där vet Oskar Jansson om. Larsson med inlägget och där finns Toivonen och Jansson med parad. Så det kommer för Patrik Karlsson Lagerbyn som skjuter. Jansson klarar. Ja, den är farlig och det är en fin räddning igen utav Oskar Jansson. Att vinna ett sånt här pris, det är fantastiskt. Ett jätteerkännande att få bli utnämnd till årets målvakt. Av de som har röstat, så ett stort tack till dem. Ett stort tack till hela laget, gubbarna i laget. En fantastisk miljö i Örebro att vara, att utvecklas i. Och speciellt tack till tränarteamet med Jonas Bolin, målvaktstränare i spetsen. Det är så många man skulle vilja nämna, men mina föräldrar som alltid är där i vått och torrt har varit genom hela min karriär. Och sen såklart min familj med Johanna och barnen. De är där i vått och torrt och de stöttar en i medgång och de är där på de tråkiga dagarna när man är nere. Och det är någonstans de som lägger grunden till att man orkar fortsätta jämt. Och sen så, ja, det är jättestort för mig. Jag vill bara tacka alla igen som har röstat och otroligt stolt över att stå här och ta emot det här priset idag.